tröjorna, retrotröjorna från 92 bland annat. Här in och så nyper han till ett riktigt kraftfullt skott som smiter precis utanför. Jag undrar om den eller tog det. Försöka få fram den där pucken också mot Varg som lobbar ner igen, och det blir till en fin passning framåt till Sjöfer Forsberg som är fin! Men bollen klarar! Avgjorde när de här två lagen möttes senast i Lindab Arena på just straffar. Nu går man mot Volden. Och Volden klarar. Mattias Persson. Vänder och vrider. Olsson. Kommer inget skott från Himmelfarb. Upp mot Olsson och då kommer skottet. Och så vill... Pressa på ner mot Jens Olsson. Björk då. Ska han kunna ta undan? Det gör han. Ut med den pucken i mittzon. Ja, bra. Oj, titta här. Och så blir det friläge för Jakob Lilja. Ner mot Haveren som gör... Ja, det är väldigt läckert av Lilja. Då fanns det möjligheter för en Malmö-kontinga. Det finns det fortfarande. Här kommer Jens Jakobs. Som får frihåt och sätter i stolpen. Och så rätt man... LeBlanc. Bernays. Jesper Jensen. Där finns det möjligheter. Upp ett mål också för stund. Men han hinner över. Han har kommit in igen och tar position framför mål för Malmös del. Rundström. Har möjligheten att stänka över en passning. Ja, det blir mot Nils Andersson som tar skottet. Och då är det 2-1 Malmö. Utvisning på allting här nu, men det får man inte. Istället kommer Rensfeldt. Lägger fram den och Stålberg läcker vidare mot Timo. Men han hittar ingen lucka. Här hårt fladdrar lite med lädret där. Lars Volden, den norske målvakten, med ett nysignerat tvåårskontrakt i Rögle. Det skrev han inför förra matchen mot Västerås. Men jämnt tätt har det varit alla fyra gångerna. Två mål en gång, i övrigt undan målet straffar en gång. Så det är ju